än en gång vi har kommit ut med Guds nåd och hjälp. Vi har haft bön. Och Herren Jesus, han kommer bli förhärligad och ärad. Vi har kommit ut som vanligt för att vi är ledda av Guds heliga ande, för att vi älskar människor. Och vårt syfte och mål är att de ska förstå och inse vad synd är och vad rättfärdighet är och vad dom är. Och det är precis vad heliga anden gör och uppenbarar. Och vi ber att de ska inse och förstå att det finns förlåtelse i Kristus. Nåd och kärlek och frid och helande och befrielse. Och att det finns förlossning från synd och djävulens makt. Så vi ärar vår Herrens namn och vi samlas. Och Herrens ande kommer att göra stora ting idag. I det namnet som är över alla andra namn, i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Halleluja. Folk. Jag har ett ord från Herren, mina vänner. Och det kommer jag läsa upp idag. Det är någonting som heliga anden har belastat mig av. Jag var tyngd av den heliga anden under flera dagar. Och om du idag är törstig efter glädje och frid och kärlek och meningen med livet, och om du vill verkligen bli fri, så hör min vän. Så säger Herrens ord i Jesajas bok kapitel 55. Hör alla ni som törstar. Kom till vattnet. Och ni som inte har pengar, kom och köp säd och ät. Ja, kom och köp säd utan pengar. Varför ger ni pengar för det som inte är bröd? Era inkomster för det som inte mättar. Hör på mig så får ni äta gott. Och er själen njuta av feta rätter. Vänd er öra hit och kom till mig. Hör, så får era själ leva. Jag vill sluta ett evigt förbund med er, den trofasta nåd som jag har lovat David. Se, honom har jag satt till ett vittne för folken, till ett furste och ledare för folket.
ska kalla på ett folk som du inte känner. Ett hednadsfolk som inte känner dig ska skynda till dig. För Herren din Guds skull, Israels helige, för han har förhärligat dig. Sök Herren! Sök Herren! Sök Herren medan han låter sig finnas, och kalla honom medan han är nära. Den ogodaktige ska lämna sin väg, den orättfärdige sina tankar och vända om till Herren. Så ska han förbarma sig över honom och till vår Gud, för han vill gärna förlåta. För han vill gärna förlåta. För han vill gärna förlåta. Mina tankar är inte era tankar, och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Nej, liksom himmelen är högre än jorden, så är mina vägar högre än era vägar, och mina tankar högre än era tankar. Liksom regnet och snön faller från himmelen och inte återvänder dit, utan vattnar jorden så att den blir fruktbar och grönskar och ger säd till att så och bröd till att äta. Så ska det vara med ordet som går ut från min mun. Den ska inte komma tillbaka till mig förgäves, utan att ha gjort vad jag vill och utfört vad jag har sänt den till. Med glädje ska ni gå ut i frid, ska ni föras fram. Bergen och höjderna ska brista ut i jubel inför er. Markens alla träd ska klappa i händerna. Istället för den snår ska sypresser växa upp. Istället för näslor ska myrten växa upp. Det ska bli till ära för Herren, ett evigt tecken som inte ska utplånas. Det här är Herrens ord som han har lovat sitt folk för många år, många flera tusen år sedan, när han talade genom profeten Jesaja om ett förbund. Han talade med människor hur de slösar sina pengar på synden och ogodaktighet. Och den ger inte någon föda, den ger inte ett, den ger ingenting, den ger inte fruktbar. Utan man blir bara bedragen av sina begär och synden. Och fiendet som är djävulen lurade dem. Men Gud kom med ett förbund. Och han har lovat om att han ska sluta ett förbund, ett evigt förbund. Denna förbundet kom genom Kristus Jesus för mer än 2000 år sedan. När Kristus kom, han stod också och ropade och sa i kapitel 7, vers 37 i Johannes. Han sa: om någon törstar, kom till mig, sa Herren. Bara en som tror på namnet Kristus Jesus blir fri, blir räddad, blir en ny skapelse. Du kan bli fri, min vän, från din slaveri, från din förnedring, från din hat och bitterhet. Synden ger inte liv. Synden skiljer oss från Gud som älskar oss. Synden leder människan raka vägen till evig eld och fördärv. Hat är en synd, säger Bibeln. Mod är en synd. Homosexualitet är en synd. Lögn är en synd. Ingen drinkare ärver Guds rike. Ingen spelberoende, ingen själviska. Ingen av detta. Vänd om från era synder. Låt Kristus Jesus befria er. Det finns en rening och befrielse genom namnet Jesus. För hans namn är över alla andra namn. Herren säger: kom och drick. Det finns ingenting som kan släcka din törst under himmelen och över hela jorden förutom den heliga ande. Ta emot Guds kärlek. Ta emot hans förlåtelse. Ta emot hans nåd. Låt er bli döpta i Fadern och Sonen och den heliga andes namn. Så ska ni bli pånyttfödda, förvallade, helgade och befriade. Men det här är ett val, min vän. Gud tvingar inte oss att vända om. Gud kallar på var och en att vända om från sina synder. Herren befriade.
faller över hela jorden. Att var och en ska vända om från sina synder och bli räddad. Valet är hos var och en av oss. Många kan säga, jag vill inte vända om. Jag vill fortsätta att synda. Du måste förstå, min vän, att Gud är helig. Gud kommer döma rättvist. Den som inte tar emot Kristus Jesus, som är Herrenes Herre och konungernas konung, och låter sig bli döpt och helgad och förvallad och vandra i lidnad till Gud och underordna sig Guds ord som är i Bibeln, kommer att gå förlorad i evighet och hamna i evig eld. Men Bibeln säger också, om ni hör Herrens röst, förhärda inte era hjärta. Idag är frälsningens dag. Förhärda inte era hjärta. Vänd om, mina vänner. Låt Gud välsigna er. Låt Gud befria er. Låt Guds heliga ande förvalla er och bryta ner varenda kedja och böja. Kristus Jesus älskar oss. Men man måste ta emot hans kärlek och hans nåd och hans förlåtelse. Synden har ingen kärlek. Kärlek är inte bara kärlek. Kärlek har en definition. Kärlek söker inte sitt. Kärlek är inte högmodig. Kärlek är inte pride. Pride är högmod. Kärlek är inte självisk. Kärlek söker inte sitt. Kärlek vållar inte skada till sin näste. Gud är kärlek. Och den som förblir i Gud förblir i hans kärlek, och Gud förblir i honom. Gud har all makt. Han har skapat himmel och jord. Hans namn är över alla andra namn, och hans namn är Jesus Kristus. Han älskar er, mina vänner. Vänd om från era synder. Slit ut era hjärta i ånger och bekänn era synder till Gud och låt han befria er. Ingen religion kan rädda. Ingen tradition. Ingen pengar. Ingen självgodhet. Bara Kristus Jesus kan rädda dig om du vänder om. Må Herren vår Gud välsigna er. Amen. Yalla joy.
Gud förlåter er. Vi kan säga tillsammans. Ja, tack Gud för den här dagen. Tack för Jesus Kristus. Tack för Jesus Kristus som har kommit här till jorden. Vi talar den priset för min skuld. Förlåt våra synder. Förlåt våra synder. Rena oss. Rena oss. Befria oss. Befria oss. Fyll oss med helig ande kraft. Fyll oss med helig ande kraft. Skriv våra namn. Skriv våra namn. På himlens bok. På himlens bok. Tack Gud. Tack Gud. Nu är vi dina barn. Nu är vi dina barn. Du är vår fader. Du är vår fader. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja. Yes. Halleluja. Ni är förlåten. Gud förlåter er så att ni accepterar av honom. I himlen får vi genom nåden. Inte på grund av vi är någon speciell människa. Inte på grund av vi är någonting som är förtjänar någonting. Gud älskar oss. Vi tackar för honom. Vi kommer till alla. Är det okej? Okay? Jag håller med dig. Angelica, Ingrid, den är från Pidala. Halleluja Jesus, jag tackar för den. Halleluja. Var inte rädda, Jesus älskar er, mina vänner. Har ni tagit emot Jesus? Har ni tagit emot Jesus? Har ni tagit emot Jesus? Ja. Är ni pånyttfödda? Aldrig. Är ni pånyttfödda? Ja, nej. Man kan bli pånyttfödd genom att ta emot Jesus. Nej, tack, men tack ändå. Be like, give me forgiveness. Daniel, ifall du möter ateister, om de vill ha. Bibel. Ge mig den här. Ge mig den så ger, ta fram biblar och ge henne den. Här har vi vår älskade broder Filip.
Guds älskade soldat som Herren använder. Ni ser inte honom så ofta för att det är han som filmar. Men nu får ni se Guds dyrbara barn och hur Gud använder honom mäktigt. Vi tackar Gud för honom. Halleluja. Söker efter detta för att ni har inte funnit detta.
hade ni fått någonting som kan tillfredsställa er själv på riktigt, då hade ni inte fortsatt att söka efter den, förstår du? Tänk logiskt, jag pratar med dig logiskt, förstår du? Vadå, jag är bög. Kommer jag hamna i helvetet? Han kan befria dig. Jesus älskar dig. Jag älskar min partner. Vad sa du? Jag blir glad av att se min partner. Titta på det här, det är intressant. Det där är känslor och det är synd, det är ingen kärlek. Definiera kärlek för mig. Vill du ha definitionen av kärlek? Ja, min pojkvän. Titta där. Läs där. Ja, jag vet. Men läs bara, läs. Läs definitionen av kärlek. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte. Men jag älskar min tålar. Det är intressant. Det måste kärleken skadar inte. Ha det bra. Ha det gott, Jesus älskar dig. Jag tror det är bra, Jesus. Ha det bra.